1397 Diagrammet visar linjen P minus AT minus 25 är lika med samtalet talet A genom lämplig avläsning. Vi skulle inte göra någonting, vi skulle bara avläsa. Eh, här är P, här är T. Det betyder att A där är k-värde. Så om den där är 25, alltså från början är 25 och det skulle gå fem steg och varje steg också i, I är 5. Så 5 steg till höger och 5 steg neråt. Vad det betyder. Det betyder att ni har A som är K-värde. A som är K-värde just nu. Eller 5 steg neråt. Det måste vara negativ 5. När du har gått fem steg till höger och så alltså förändring i y, n, dividerat med förändring i x, den. Det måste vara negativ 1. Jag skulle inte skriva, men det gör jag ändå.